IES-0008T är en robust instegsswitch inrymd i en IP30-klassad kåpa. En switch med 8 stycken nätverksportar som du kan montera på din skena eller på väggen eller en montageplåt till exempel med hjälp av medföljande fästen. Den här produkten har dubbla spänningsmatningsingångar och de kan hantera 9-56 volt så du kan använda den här switchen i 12, 24 eller 48 volt system. Tack vare att den har dubbla spänningsmatningsingångar så kan den automatiskt växla över till en sekundär spänningsmatning om den primära spänningsmatningen slås ut. Och om det inträffar så finns det en reläutgång på produkten som kan användas för att styra en larmlampa eller varför inte koppla en larmsändare till den som kan skicka sms om något går fel. De här spänningsmatningsingångarna de är också kortslutningssäkra och överspänningsskyddade. Allt för att garantera problemfri drift. Produkten är som sagt IP30-klassad och den har genomgått en rad rigorösa tester. Mer om det kan du läsa på vår hemsida. Vi lämnar 5 års garanti på den här switchen och den har en MTBF-tid, vilket betyder mean time before failure, alltså genomsnittstid före första fel, på 47 år. En imponerande produkt till rätt pris. Du hittar mer information på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 om det är något du undrar över. Tack för att du lyssnade.